Endak iriu. Ele uren brasiliansk stostade komat likna svenska småstade. Arrivi Copacabana. Travessa Santa Leocadia. Här, i det här huset, ger jag yogalektioner. Man kan säga att det är lite som mitt tempel. Varje söndag är jag här och mediterar. Bara lite längre upp på gatan i huset som vi inte kan flytta in i riktigt än, men snart. Här på andra våningen ska vi bo. Här är vi på Ipanema-stranden. Här längs hela kanten så finns en av de enda cykelvägarna som fungerar här i Rio. Cykelvägar. Det får mig att tänka på den där gången när Helena och hennes kompisar skulle cykla från Hunnebo till Dragsmark. Och jag tror att det var ett helt gäng med både tjejer och killar. Ja, de cyklade och så kom de till Dragsmark och skulle tälta. Och de hade köpt mat och förberett sig så väl. Fast sen började det visst regna, så jag tror nog att de fick skjuts hem med bil. Här skulle de ha kunnat tälta många, många dagar och cykla hem utan problem. Så här i Rio händer nästan allt utomhus. Alltså även sporterna. Brasilien är känt för volleyboll. Och det vi ser här är strandvolley. Får mig att tänka på den här gången när Emma och hennes killkompis kom till Dragsmark. Och skulle spela badminton med dig, farmor. Ja, och då var ju Emmas killkompis bra kaxig. Spöa lilla tanten där i badminton är väl ingen match. Men han blev tydligen spöad av dig. Du vann riktigt stort och killkompisen blev alldeles generad. Vilken stålfarmor vi har. Jag tror att du skulle kunna spöa de här grabbarna lätt. Vid ena änden av Ipanema ligger Vidigau, en av deras favelas. Det är ganska fantastiskt att de fattigaste människorna i staden är de som har den vackraste utsikten.
bilen har på sig på stranden. Det får inte mycket det. Men har de inte fått lika goda råd som Nina av sina mödrar? Att alltid ha rena och speciellt hela underkläder på sig. Man kan ju aldrig veta när man ska bli påkörd och komma till sjukhus. Så Nina berättade för mig att hon alltid har lagat trosor som släppt i kanten. Och varje gång så tänker hon på dig, far. Grejerna här har lärt sig av sina mammor att oberoende av storlek på bikini så får inget hår, förutom det på huvudet såklart, synas. Därför är det mest framgångsrika businessen här, vaxningsstället. Titta alla grejer man kan vaxa. Magen, näsan, skinkorna, brösten. På att nattklubbarna dansar öppnar, då är det väl bara att sätta upp ett litet golv och börja dansa mitt på gatan. I Brasilien växer det ju, som du kanske vet, en hel del sockerrör. Och italienarna som är så påhittiga har kommit på massvis med sätt att utnyttja det här sockerröret. Så de gör bland annat alkohol, både för att dricka och för att stoppa i bilarna för att köra bil. De stoppar in sockerrören i en maskin och ut kommer en juice som de dricker direkt. Och så gör de ju sötsaker såklart. Mycket, mycket sötsaker. Ju sötare, desto bättre. Och det är smaskigt allt det här. Fast ingenting är ju så gott som de där små mandelkakorna som du brukade göra. Och de där andra små halvmånsformade kakorna med strösocker på. Man kanske skulle starta en importfirma och importera dina småkakor hit. Allt det här snacket om småkakor och sötsaker ger mig riktigt sugen på en kaffe. Måsen, men det är kaffezinsk på favor. För de som inte gillar de här radikala sporterna mitt i solen på stranden så skulle väl det här vara en perfekt bollplan. Här har de inte kommit på hur man spelar bollen. Men de skulle säkert tycka om att ha någon som lärde dem. Det är inte så att du skulle vilja komma hit och bli föreståndare för Ipanemas bollförening kanske?